vad är din reflektion om det som händer på världens börser just nu? Det går bara upp, upp, upp. Ja, härligt. Ja, eller hur? Toppen, ja. Det vill vi. Jag är ju helt paff. Alltså, ingenting med Brexit är klarare idag än det var efter Brexit, precis. Ingenting kring Trump, Donald Trump, den tillträdande presidenten, är på något sätt enklare nu eller tydligare nu än det var innan, utan alla hans kandidater till olika ministerposter, de får så att säga komma till honom som om han satt som en kung och tog emot dem på olika ställen. Alltså jag tycker den politiska osäkerheten är helt dramatisk. Och sen så kan vi rada upp ett antal val och annat här i Europa. Och ändå så bara studsar börsen, i alla fall i USA, uppåt, uppåt, uppåt. Jag tycker det är fascinerande, men också lite av en varningssignal faktiskt.